Alltså, ja, alltså, ja, okej, hasha, hallå, ja, hej alla, hej, hur som helst, den här festen då, det är ju som en uppvärmning egentligen bara för nästa helg, och då är det ju bronsfest för Nora, min syster, och Rivia som kom trea i Umeå, och helgen efter det, då blir det ju silverfest också, eftersom Rivia och Nora, min syster, alltså, de två är i Göteborg, på touren. Alltså, och helgen efter det, förresten, jag får säga det här, jag hinner, bra. För helgen efter det, då är det ju 25:e platsfest, jag vet inte, lila, kan vi, eller vilken metall, 25:e platsfest för Nora och Rivia, min syster och Nora, de kom 25:a på satellit i Rumänien. Ja, alla är välkomna. Nej, vänta, istället för julafton. Vilken fest är det då?